Hans blåa, hans röda, hans gula, hans fötter. Jag är en djävul, kort sagt, och ingen människa, förstår du. Lite kantigt och kanske inte alldeles salongsfejt. Det okonventionella porträttet av konstnären Erland Kullberg. Ja, förstår. Gula blommorna på Van Goghs gravsten. Och jag har skurit sönder en säck i Sollentuna med en förbannad massa potatis. Känner du att din målarkarriär är schizofren? Nej, inte i och för sig. Den kan ju vara lite... Jag tycker glatt, melankolisk och sorglig, men ganska lyckad tycker jag själv. Just nu aktuell på Moderna Museet i Stockholm, Erland Kullberg i TV2 måndag. God dag, aftonsolen sprider sina varma strålar över folket i Mora och den goda värmen är särskilt tacknämlig och uppiggande för de rader av åkare som just nu är på ingång och som har hållit på i prick 8 timmar från starten 8:30 i Sälen i morse.